Söderqvist får 80 poäng. Det är mellan de tre egentligen. Men det är alltid kul att se om det är någon som kan utmana och plocka lite mer poäng. Det är det vi kan se om 45 sekunder. Mina damer och herrar i publiken och tävlande gör er redo för start för Vegas centrala mål. Vi har 30 sekunder till start. Höj musiken lite grann. Det är 15 sekunder till start.
Marcus. Thank you.
okej med det då? Ja, bra. Thank you.
traktorn här. Kom igen nu! Jobba, jobba! Thank you.
minuter. Ja, tror jag i alla fall. Jo.
lite. Det är rätt många.
Nej, bra eller? Kämpa på nu. Thank you.
den här linjen på matchen och ser att han har ganska bra. Är det vart han rullar något eller? Okej. Nej. Jag ser med bra. Ja, med andra. Ja, tråkigt mycket.